Hej! Jag heter Marcus Alm. Jag är trumpetare och jobbar som trumpetlärare på Uppsala kulturskola. Om du är nyfiken eller är intresserad av att börja spela trumpet, då är det hit du ska söka dig. Nu kommer du få lyssna till ett kort stycke när jag och mina brasskollegor spelar tillsammans. Mm.